Halloj, nu har vi faktiskt krypit in i tältet här. Det är lördag då, klockan 8:30 ungefär på kvällen. Vi gick och la oss, eller hoppade in i tältet lite tidigare ikväll på grund av att det började bli så mycket mygg här. Sen solen började titta ner över nedanför grantopparna här. Så, ja, så här ser det ut. Det är ju inte så spacigt sådär med plats, men det går alltså. Det gör det. Jag ligger på min skumgummidyna och vovvarna ligger så här bredvid bara. Och ja, det fungerar ganska bra. Hon är ju morgonpigg den här damen där borta som jag lyser på nu. Det är inget ovanligt att de vaknar klockan 4 på morgnarna redan och ska ut då, då. Det tycker jag är lite tidigt förstås. Annars är det nästan standard att jag går upp klockan 5 och börjar och packa ihop utrustningen och sen knallar vi vid 5:30 ungefär. Det brukar ta en halvtimme och riva tältet och plocka ihop lite grann och ta en snabb kopp kaffe och lite sånt där. Så att, ja. Så det är så det ser ut. Här ligger Singo. Han ligger alldeles precis bredvid mig här. Ja, så ja. Ja. Se vad det blir för tokig film av det här då. Med tanke på att det ju inte är så jätteljust här inne heller. Men det är ganska mysigt faktiskt. Det är inte jättestort som sagt var, men det går. Ja, men vad ska du ta vägen nu då? Va? Nej, du ska inte gå någonstans. Nej. Hon vill vara med på film. Hon vill vara med på film. Men vi säger godnatt. Och tack för att ni tittade in. Och Daisy säger godnatt. Hej så länge.